välkomna allihopa tillbaka till Talks by Jones. Idag så har vi Maria här från, som jobbar på Mersmak. Maria har sedan 2019 drivit ett eget affärsnätverk som hon egentligen har byggt upp på egen hand och hittat franchisetagare runt omkring i hela Sverige, men med fokus på Malmö, där hon samlar in härliga entreprenörer som delar hennes värderingar och gruppens värderingar för att skapa en grogrund för fantastiska affärer. Tjena Maria! Hej Jonas, tack för att vara här! Vad tyckte du om introt? Var det bra? Jag tyckte det var ett bra intro. Ja, men det fångade rätt bra. Jag är själv förvånad. Jag trodde inte att det skulle bli så bra. Vi har mycket gemensamt, även om det är första gången vi träffas. Mm. Vi har bara sett i 20 minuter nu. Mm. Vi har haft ett digitalt fika för ett par veckor sedan. Ja. Men inte mer än så. Så jag tycker att det är fantastiskt att få prata med dig här idag. Snacka lite om entreprenörskap, om personlig utveckling och framförallt om Mersmak som du har byggt upp nu de senaste åren och vilka möjligheter och vilka utmaningar som har funnits där på den resan. Mm. Men om vi börjar liksom lite mer från början. Du kommer från Nydala, eller uppvuxen i Nydala. Jag är uppvuxen i Nydala i Malmö. Och för de som känner till Malmö så är Nydala inte där societeten bor. Så kan man säga. Mm. Och för de som är lite yngre, det är orten. Ja. Och jag är uppvuxen i Hermosdal, som bara är 10 minuters promenad från Nydala. Mm. Så det är precis angränsande område. Mm. Och jag är uppvuxen i precis samma miljö som dig, fast 2 decennium senare kanske. Mm. Mm. Vilket är helt otroligt att få prata med någon som också är på en entreprenörsresa och har gjort mycket i sitt liv och få se liksom hur den här grogrunden har satt prägel på dig i ditt liv och hur du har fått dig liksom att kanske ha ett annat fokus eller ett annat driv eller andra värderingar än vad societeten kanske har haft. Har du själv noterat sådana grejer under din livstid att du tror att du har fått ut någonting speciellt av att vara uppvuxen i sådana områden? Men jag tror att man blir mer ödmjuk, för att allt du har fått har du jobbat dig till. Mm. Man har inte ärvt sina föräldrars företag eller titel, utan man har fått göra allting själv. Och med den drivkraften man lyckas, så blir man också ödmjuk inför andra människor som lyckats. Mm. Andra som har lyckats och även andra som har haft det dåligt och jobbigt. Att man har sett liksom både det positiva och det negativa. Mm. Men någonstans så har man ett perspektiv som är så mycket längre ner. Att när man har gått liksom hela vägen nerifrån. Nu ska man inte säga att vi hade så jäkla dåligt. Men man har alltid haft det. Man har ändå liksom varit bra som barn och sådär. Och det är klart att det har varit, i alla fall för min del, en del problematik och slagsmål och såna här saker. Men i det stora hela så, som barn, så tänker man ju inte lika mycket på det. Man lever ju bara i det. Mm. Men det är först när man börjar växa så man börjar se en skillnad på ens inställning i förhållande till andra entreprenörer runt omkring. I alla fall har jag upplevt att det är en jättestor skillnad på folk som kanske ger upp väldigt lätt, som kanske inte har behövt stå ut och liksom verkligen ta sig igenom tuffa utmaningar tidigare i livet. Mm. Att de kanske de har en mycket lägre gräns på hur uthålliga de här är i en entreprenörsresa. Mm. När det då kanske blåser extra mycket, eller nu med covid till exempel, som ett solklart exempel. Hur upplevde du att när du startade Mersmak 2019? Mm. För att jag förstår det som att det gick ganska bra i början. Ja, men det gjorde, jag bestämde mig för att starta Mersmak i oktober 2018. Mm. Och då satte jag som mål att jag kan inte starta ett nätverk utan att vi är minst 20 stycken bolag med. Mm. Och vi ville starta i januari 2019. Och i januari 2019 var vi 60 bolag med. Oj. Så att det gick snabbt. Det var ett bra koncept. Och tror du att det var att de, för det finns ju många affärsnätverk. Tror du att det var att de kände att de delade dina värderingar som gjorde? För att du var ju med i ett
företag eller var det ett affärsnätverk tidigare också? Jag drev ett företagsnätverk tidigare. Och där sa jag upp mig. Och när jag sa upp mig så valde största delen att följa med mig till nya. Man kan säga att Mersmark i Malmö startade väl att vara väldigt personknutet kring mig. Men idag är det ju inte det, utan nu är det ett koncept som folk går igång på. Men från början var det för att de hade att jag såg Linde med mig i spetsen. Men det är det inte idag. Vad var det som för dig särskiljer Mersmark från andra nätverk? För mig är det att vi har ju självklart som affärsnätverk fokus på att öka bolagsomsättning. Det är inte fokus. Yeah. Men vi jobbar mycket med att skapa relationer och vi jobbar aktivt med våra värdegrunder. För att för mig är de mjuka värdena, det är ju det som leder till långsiktig business, och det är också väldigt viktigt för mig att man har dem. För att i slutändan så är vi alla människor. I slutändan är vi alla individer som bara försöker hitta vår väg framåt i det här livet och förstå vilken väg är det vi ska ta, hur ska vi bidra till det här lilla svärmen av människor som liksom rör sig på ett visst sätt. Så alla har ju liknande grundförutsättningar, alla känner samma känslor vid nederlag och vid glädje och så vidare. Så jag håller med dig till 100% att någonstans så måste grunden i nätverkande och i företagande och i interaktioner, i relationer vara 100% baserad på att försöka skapa den här personliga kontakten och inte bara ha en ytlig kontakt där man ser benefits hos varandra, utan där man verkligen binder an och sätter ankar i varandra, där man har en trygghet att den här människan kommer hjälpa mig när jag behöver det, om de verkligen kan göra det. Så jag förstår att det är ett framgångsrikt koncept. Men sen har det väl blivit ganska jobbigt där med covid. Hur påverkade det er som verksamhet? Man hade två vägar att välja när covid kom. Det var att antingen lägga sig ner och vänta ut det, eller att steppa upp. Jag valde det sistnämnda. För att om man steppar upp i en tid när många bara ligger lågt, då är det så mycket lättare, för då är ingen konkurrens. Visst. Så jag körde fullt ut och vi ökade antalet medlemmar under covid i Malmö för att jag valde att ge hjärnet. Och det har visat sig vara väldigt bra att göra så idag. Och jag var i Helsingborg igår. Faktiskt träffade Aydin som du känner. Ja. En annan kille som heter Oliver. Som jobbar egentligen och ansvarig för marknadsföring för det hotellet som vi var på, The Vault. Ja. Och ett par andra hotell. Och han förklarade lite grann deras resa under covid i och med att det är i hotellbranschen och så vidare. Och han beskrev det precis likadant. Han sa att när det här kom så visste vi att det här skulle vara drastiskt, det skulle vara jobbigt och det skulle vara utdraget. Vi var tvungna att antingen bestämma oss för att liksom bara hålla nere och liksom minska kostnaderna och försöka bara liksom krypa ihop och hålla ut. Eller bli kreativa och hitta lösningar. Och de har också fått fantastiska resultat och ökat, kanske inte omsättningen, men de har ökat sina marknadsandelar för framtida omsättning av ökning av omsättningen. Just för att de var kreativa, de var flexibla, de förstår att nu kommer en utmaning här. Vi kan inte bara acceptera den och vi kan inte försöka värja oss från den. Vi måste leka med den, vi måste hitta vår väg fram. Du säger att ni körde på, att du gav hjärnet. Vad innebar det i praktiken? Vilket sätt pushade du fram? Jag valde ju, jobbar ju alltid med, jag har mycket struktur. Jag jobbar med delmål, realistiska delmål och slutmål. Så att jag satte upp en siffra för mig, hur många nya medlemmar jag skulle få in under värsta pandemin. Och då hade jag väldigt mycket möten, både via Teams, telefon och fysiskt. Och naturligtvis så blev jag, resultatet blev ju också att jag fick in många nya medlemmar. För att jag jobbade ju ensam på marknaden. De flesta fysiska nätverken gjorde om sig
till digitala. Eller vad det är. Så att jag var ensam. Så det var lätt. Mm. Faktiskt. Och framförallt när man är systematisk. Mm. Systematik är så otroligt viktig som entreprenör. Mm. Jag har själv märkt att det är någonting som jag brister mycket i. Jag har inte det som en naturlig vara i mig själv. Jag är inte, även om jag ofta kan se systematiken i saker och ser, vad ska man säga, nyttan i systematiken. Sätt upp delmål. Se vad du ska göra per dag. Gör det. Mm. Och så gör du samma sak nästa dag och tredje dag och fjärde dag och femte dag. Och missar du en, två dagar, bra. Då fortsätter du göra nästa dagar. På en månad, två, tre månader så gör det ingen skillnad. Mm. Utan att du, alltså du har en kontinuitet i det du gör. Du har ett systematiskt och ett tydligt mål på vart du vill landa. Jag har inte det liksom i mig. För att jag är mycket mer så här kreativ själ. Vill vara ute och kreativ och bryta mönster och liksom ändra om hela tiden. Men jag har förstått, som vi har pratat om lite grann tidigare, att ibland är det så viktigt att bara gå tillbaks till det fundamentala, till det som faktiskt ger en struktur och ger en trygghet för att sedan kunna ta ut svängarna längre fram. Och att göra det tror jag innebär att bli systematisk, bli strukturerad, sätta upp tydliga mål och förstå vad du vill och se till att bara ta dig dit sakta men säkert, oavsett om det är roligt eller inte. Ja, men det blir roligt, men det viktiga tycker jag är att man har ett fokus, att du vet vart du vill. Mm. För att det är annars där du faller bort, om man springer till vänster och springer till höger och inte riktigt vet. Men har du fokus hela tiden så kvittar det att du kan ha ett jättelitet delmål. Att du ska ha en grej som tar 10 minuter bara, och det ska jag på den veckan. Men bara du gör det, det spelar ingen roll. För att bara du har fokuset klart så kommer du nå till slutmålet. Yeah. Så det gäller att jobba med fokus, det är superviktigt i allt du gör. Jag själv är ju extremt impulsstyrd faktiskt. Mm. Så ibland så hamnar jag lite off så här. Yeah. Men har man bara klart för sig så kan man hamna lite på sidan här, så kommer man på att nej, men just det var inte det som var fokuset, så går man tillbaka. Och så fortsätter man. Det blir bra. Alltså det är omöjligt att inte lyckas. Exakt. Mm. Det är omöjligt att inte lyckas. Mm. Jag håller med 100%. För att det enda som är säkert är att du rör dig framåt. Och givet att du rör dig framåt mot ett mål, då är det är logiskt. Mm. Man fattar. Du kan inte gå ett steg närmare triangeln och hamna ett steg närmare Stortorget. Det funkar inte. Nej. Du måste röra dig åt någon riktning. Liksom. Och det här fokuset, för att du säger själv att du är impulsstyrd och sånt där. Har du lärt dig strukturera upp dig? Har du liksom, har det blivit en lärdom, någonting som du har behövt öva upp, eller är någonting som du har fått med dig liksom redan tidigt? Ja, men alltså det är så att för varje år man lever så lär man sig någonting nytt och tar lärdom av något nytt. Och alla går vi på smällar, alla gör vi misstag. Ja. Ju äldre man blir, det är inte så att misstagen blir färre, men du vet ju fler grejer om hur du inte ska göra, vad som har varit dåligt för dig. Så det är väl lite det att med livserfarenhet och att gått på en smälla, blivit lurad, gjort dumma saker etc. Så vet jag vad jag inte ska göra i alla fall. Mm. Så långt. Sen kommer det fler grejer. Det kommer fler grejer. Du har bara lagt ett par grejer i lådan här borta. Okej, det där undviker jag framöver. Och sen så kommer det hela tiden nya nitar som man måste lägga in i lådan. Men det, jag tror att det är viktigt att förstå att den här lådan är menad att bli fylld. Du kan inte undvika sakerna. Du måste gå på dem eller åtminstone undersöka dem och förstå vad det är. Så att du vet att den där undviker jag framöver. För annars kommer du gå på fel på fel, på misstag på misstag igen. Liksom, du kommer aldrig komma någonstans. Du röjer bara hinder. Jag tänker mycket på personlig utveckling och min egna personliga utveckling och hur det egentligen känns som att livet är väldigt likt entreprenörskap och entreprenörskap är väldigt likt livet. Du försöker hitta din väg framåt, du försöker hitta din nisch, du försöker förstå vem är du som människa och vad är det du vill ge till andra. Du försöker hitta liksom ett vehicle, alltså ett transportsätt för dig att ta dig dit. Och du vill få med dig så mycket bra människor som möjligt på resan, så att i slutet när du har lyckats
så står du där tillsammans med folk som du älskar. Mm. Och det måste vara samma mål som man har i livet. Jag vill lyckas i livet oavsett vad det innebär. Och jag vill vara omringad av fantastiska människor som är gläds för min skull. Mm. Och i båda de här resorna så är det enda som är säkert att det kommer vara jättemycket problem. Mm. Och ofta så är det kanske till och med mer problem än vad det är glädjemoment. Liksom. Speciellt under vissa sekvenser. Mm. Så när du ser ett litet hinder, en liten mur som är 2 meter hög eller 1,5 meter, säg 1 meter, vi börjar på 1 meter, en meter, då är det ganska okej att ta sig över den, det är lite mäckigt och sådär. Sen kommer 1,5 och sen 2 och sen 3 och det blir alltid jättesvårt, det blir alltid mycket svårare att ta sig upp från 2 meters än en 1,5 meters. Men det enda som är sant är att när du väl har gjort en 2 meters mur, då är 1,5 meters mur aldrig ett problem längre. Ja. För du vet att du gjorde det där. Mm. Så varje problem som du får i ditt liv, som du tar dig över, är en vinst som du kan bära med dig resten av livet. Mm. Och det är liksom, det är därför jag tror att den här lådan måste fyllas. Jo, men det är det. För att det är där du lär dig saker. Man lär sig saker av både med och utgång. Så är det ju. Mm. Mm. Och du nämnde innan också att en sak som du har lärt dig, eller som du har insett genom åren, är att det är väldigt viktigt för dig att du sätter höga krav, dels på dig själv, vilket du redan har gjort sedan tidigare, men att du faktiskt kräver av de här människorna som är runt dig, att de ska ha liknande värderingar som du har, och att de också ska ha höga krav på sig själv och på dig, och att i er relation så finns det en tydlighet i vad ni förväntar er av varandra. Mm. Hur har det blivit så? Har det varit mycket situationer där som har liksom fallerat tidigare för att det inte var så? Alltså jag har alltid varit väldigt godtrogen. Mm. Och godtroget är bra. Typ som nu. Mm. Podcast godtrogen. Med någon du inte känner. Bara så. Jonas, hallå! Vi uppväxta i samma område. Ja, det räcker. Ja, det räcker. Vi kör. Let's go! Nej, men att vara godtrogen är bra, tycker jag. Jag tror gott om alla människor. Mm. Jag tror aldrig att någon luras för mig, eller ljuger för mig, eller försöker ha en dold agenda. Mm. Jag gör aldrig det, så jag går alltid in med ett öppet sinne och tror på dem. Och detta gör ju också att jag har blivit lurad. Mm. Men det gör ingenting. Nej. Så att, det lär mig inte till att bli mindre godtrogen, för jag vill alltid vara godtrogen. Ja, det är en egenskap som du värderar. Jag vill tro gott om alla. Ja. Men däremot om människor aktivt medvetet skulle missbruka min godtrogenhet, då är de ute ur mitt liv för alltid. Och det är naturligtvis någonting som har inte bara en eller två gånger, utan flera gånger. Och jag tror att det är en vanlig grej. Jag tror att det är en jättevanlig grej för människor som är godtrogna och som vill vara bra medmänniskor, som vill leva sitt liv på en grund av sunda värderingar och inte hela tiden behöva kolla sig över axeln eller hela tiden ha en fasad. Jag kommer ihåg när jag var liten så kollade jag mycket på filmer. Hollywoodfilmer och så vidare. Och så såg jag, du vet, det finns ofta de här filmerna, till exempel speciellt så här dramatiska komedier eller romantiska komedier och sådär, där de först drar en lögn, en liten vit lögn. Mm. Och sen så drar de en vit lögn senare för att kunna hålla fast den här vita lögnen liksom, och hålla den under kontroll. Och sen vid ett senare tillfälle så kommer en lite mer komplex fråga. Då måste man anpassa den vita lögnen, så plötsligt blir det en grå lögn. Mm. Och allt eftersom det går så växer den här vita lögnen till en svart, stor, fet lögn som helt plötsligt skapar skuldkänslor och en skuldmedvetenhet om att man vet att man inte har gjort rätt för sig, även om det började som någonting som var väldigt oskuldsfullt. Mm. Och jag fattade aldrig riktigt varför de utsatte sig för den ångesten. Varför inte berätta från början vad det är ni tycker och tänker, så att ni slipper och lägga energi för att hålla uppe fasaden. Men det är så otroligt många människor som gör det ändå. Men jag förstår inte det, för att, alltså,
Jag ljuger aldrig. Nej, men det var en liten paus. Ja, men, alltså, jo, men om du köpte en ny tröja och säger till mig att jag är jätteglad för den här tröjan. Vi kan säga att det är en fin tröja fast jag inte tycker det. För det där liksom är för att vara snäll. Men, ja. Men att jag inte ljuger är ju för att för jag kan inte hålla reda på vad jag har ljugit om. Så då fattar du? Ja. Exakt! Så det är alltså att jag ljuger. Jag säger det som var sanningen och så, men så sa inte du sist. Därför kan jag inte ljuga, för jag kan inte hålla reda på lögnen. Jag är exakt samma problem. Jag är så jävla glömsk. Ja. Så för min grej, det är mer självbevarelsedrift. Att jag vill inte behöva hålla reda på det. Jag kommer knappt ihåg min telefonnummer. Jag vet inte vad min fru sa till mig att jag skulle köpa när jag gick i affären för 3 minuter sedan. Jag bara, hur ska jag hålla koll på den här lögnen som helt plötsligt börjar med att involvera en människa till att involvera 2 människor, 3 människor, 4 människor, 5 människor. Helt plötsligt så är alla har blickarna mot en, så måste man se exakt ledaren ut åt alla håll. Även om man liksom inte, det finns ingenting där. Nej, så det går inte. Det hade varit ett fantastiskt jobbigt liv att leva. Mm. Om man hela tiden hade behövt luta sig tillbaka på saker som man inte kan relatera till och inte verkligen som inte är exakt det som man tycker. Och jag tror att det är en metafor, de här filmerna. Jag tror att det är en metafor för hur många lever sina liv. Inte lögnmässigt mot andra, men mot sig själv. Att man går in i situationer även om man vet att det här kanske inte var. Men strunt samma. Vi ser vad som händer. Och så låter man det gå. Strunt samma. Det är ingen stor grej. Och sen sakta men säkert så blir den här inte stora grejen till någon ännu större grej. Och sen så involverar det ytterligare en människa. Mm. Till exempel mångas äktenskap. Mm. Man går in i någonting som känns helt okej i början. Mm. Man tänker, vi testar och vi får se. Och sen allt eftersom det utvecklas så finns det mycket positiva bitar, men det gnagar hela tiden. Mm. Och sakta men säkert så kommer det här gnagandet öka och öka. Och plötsligt så kanske man förlovar sig och gifter sig. Upp, hej! Vad hände där? Vad hände där? Mm. Ja, men det är väl så. Vi kör. Vi håller på den här ett tag. Vi ser, det kan fortfarande bli bra. Mm. Och så, sakta men säkert så ökar det. Och den dissonansen är så skadlig för en människa. Att det kan sätta spår i en människas själ som aldrig någonsin går ur. Så att även ifall man 20 år senare lyckas ta sig ur det här, så har man fortfarande inte förstått vad var det jag ville ha. Ja. Nu vet jag en sak som jag inte ville ha. Jag har lagt en grej i lådan här. Mm. Men nu finns det 10 alternativ till. Hur ska jag veta vad jag ska välja? Mm. Så du går ett helt liv utan att förstå vem du är. Och vad det är du vill utav ditt liv. Mm. Och då kan man inte sätta ett fokus. Då kan man inte sätta sina delmål. Jag menar, du kan göra det. Mm. Men du har ingen, du är inte säker på om det är det du vill. Nej, sant. Mm. Hur ska man göra då? Om man är en velig själ som mig exempelvis. Som gillar mycket olika grejer. Men fortfarande inte har hittat mitt faktiska mål. Men jag vill ändå röra mig framåt. Vad har ditt bästa tips till mig varit i den situationen? Jag har också varit ung. Jag har inte heller alltid haft fokus. Jag har inte heller alltid haft jobbat så här fokuserat som jag gör nu. Nej. Så jag tror livet har sin gång. Att man börjar på en punkt och så måste man pröva sig fram. Man måste träva sig fram. Man går in i olika projekt, man tar olika jobb. Man känner att det var kul, men det var inte så kul. Och så provar man något annat. Så det där handlar om en livserfarenhet. Man måste komma till den punkten där man känner, nu vet jag vad jag vill göra. Mm. Och då fokuserar man. För det där kommer, det är inte givet. Det jag gör idag, det var inte med bland mina drömmar när jag var yngre. Det fanns inte med. Men det blev någonting, va? Mm. Så det, man får lov att... Trust the process. Ja. Mm. Det är sämsta man kan säga till dem. Det är inte det man vill höra. Nej, man vill höra, gör A sin B sin C. Men det finns inte något sånt facit, tror jag. Jag tror det. Jag är helt övertygad om att det handlar om en mognad. Det man kan göra, tror jag, är att snabba på mognaden.
genom att utsätta sig för fler situationer och kasta sig ut i situationer så som jag gör nu. Mm. Testa saker som du inte är säker på för att konstatera om de är, känns bra eller dåligt. Bra, ja. Och börja liksom, du vet, vänta inte på att det kommer till dig, utan gå ut och leta efter det. Du behöver inte leta efter något specifikt, men du måste bara testa. Mm. Känns det här bra? Ja, okej. Okay. Känns det där bra? Nej, okej. Okay, då struntar vi i den. Och så sakta men säkert så tillåter man livet att liksom ha den här gången snabbare än vad den hade haft ifall om du inte ens rörde på dig och bara satt och väntade på att det skulle komma till dig. Ja, ja, men allting ligger i ens eget knä. Hur snabbt man ska lyckas och om man ska lyckas. Ingen som sitter ner så här och bara väntar. Låt det komma till mig. Det kommer inte. Ja, man måste ut. Man måste ut. Sen kan man stanna på som du säger. För att om man märker att man går in i någonting som du gör då i olika projekt. För känner det här tror jag på så går du in i det. Då är det jättebra att gå in i det. Men det är också väldigt bra att när du känner att det här inte är bra, avsluta det då. Fortsätt inte. Avsluta det och så gör något annat, va? Mm. Så att man låter tiden gå. Så man går in i något som, jag vet många som går in i ett nytt yrke. Och så stannar man 5 år, 5 värdelösa år. Mm. Istället för att redan efter första året säga att det här var inte för mig. Bort, nästa. Mm. Så man får inte låta tiden gå för länge. Exakt. Man inte du ska testa, men ska inte dra ut på det. Nej. Mm. Nej, jag håller med dig till 100%. Mm. När det kommer till mersmak då, tror du att det är din slutdestination? Har du någon känsla om, är detta bara ytterligare delmål eller är det liksom, är det här målet att kunna växa det här så otroligt stort som möjligt? Är det det som hade skapat den här riktiga glöden i dig och låtit den brinna? Det är inte det sista jag kommer göra i mitt liv. Det är det inte. Jag har fokus på att en organisk tillväxt. Mm. Jag vill finnas på flera ställen. Sen kommer jag göra något annat. Mm. Så det här är inte det som jag har som mitt livsslut med. Mm. Det här är ett av delmålen. Har du någon bild av vad det slutlivsmålet skulle kunna vara? Ja, men då ska jag bo någon annanstans. Mm. Där det är varmt. Och där ska jag sitta och driva lite projekt utifrån något annat land. Mm. Och skriva. För att jag är i grunden skolad copywriter. Mm. Så skrivandet är ju någonting jag har haft med mig som en röd tråd. Jag har skrivit manus, jag har skrivit teatermanus, jag har skrivit filmmanus, bla bla. Men sen så har yrkesmässigt det inte funnits tid för den biten. Nej. Och den tiden ska jag ta mig en gång. Fan vad härligt. Mm. Om du hade fått, eller vad hade du helst velat skriva om det? Du säger att du har gjort både manus och är det som hade varit roligast för dig? Att om du sitter där på din beach i Thailand eller ditt beach house eller vad det du kan vara med ditt margarita-drink med paraply liksom. Och du sitter där med din laptop. Vad tror du hade varit liksom det allra häftigaste att få uppnå med en publikation liksom? Det är filmmanus. Absolut. Och få det filmatiserat liksom. Absolut. Men då kan jag säga att det är inte möjligt. För att jag har gjort detta och vi har satt ett produktionsbolag. Ett filmmanus är väldigt, väldigt dyrt att producera ett filmmanus till en film. Mm. Det krävs många pengar till det, många investerare. Och är du inte ett känt namn i branschen så är det svårt. Så att jag har tänkt om man ska skriva det som bok. Om boken blir en succé som en bild ger ut, då blir det en film. Då blir det en film. Mm. Helt rätt. Mm. Helt rätt. Jag gillar den idén. Mm. Och framförallt nu för tiden så finns det ju, alltså, det finns ju, du vet, att man kan lägga ut det som ljudböcker och sådana här bitar också. Mm. Så man kan tillgänglighetsgöra det på så många olika sätt. Och men alltså, kan man bara titta på det loggeloppet, nu vet jag inte hur insatt du är i det här. Men när det kommer till den nya tekniken som finns med blockchain och krypto och så vidare, så finns det väldigt intressanta möjligheter att göra boksläpp digitalt på de plattformarna. Jag vet redan stora entreprenörer i USA och så vidare som har till exempel, nu vet jag inte om du känner till honom, han heter Gary Vaynerchuk. Han är också, han kommer från
Vitryssland ursprungligen, kom till USA som immigrant liksom, fick lära sig och jobbade i sina föräldrars spritaffär liksom, tills han var 30-35 något sånt där. Mm. Och sen sålade han om. Och han driver nu en av världens mest populära social media bolag liksom, marknadsföringsbolag, digital marknadsföring, och är liksom egentligen spjutspetsen av entreprenörerna när det kommer till de här digitala verktygen. Mm. Han var tidig investerare i Twitter och i han har varit med liksom, och liksom hela tiden nosat på liksom, och han släppte nyligen en självbiografi då egentligen, eller en bok som är kopplad till hans kunskap som han delar med sig. Mm. Och han skulle precis lansera den på traditionellt sätt. Mm. Men då kom han in då i den här världen och insåg att här finns en möjlighet, så han pausade hela boksläppet. Mm. Och det han har gjort nu är egentligen att han har skapat en egen valuta, en kryptovaluta, som är kopplad till hans företag, hans namn. Mm. Så han sätter egentligen han tar sitt brand och säger att ni kan äga en liten del av brandet genom att äga en del av den här. Och ifall mitt brand blir ännu mer populärt, då kommer era valutor bli öka i värde. Mm. Och ni kan köpa de här eller vinna dem genom att interagera med mig och mitt varumärke. Mm. Till exempel ett spel eller att köpa och sälja NFT och så vidare. Och med de här mynten så kan ni då, genom att köpa böcker så får man x antal sådana här mynt. Då. Ja, ja. Och genom dem så kan man interagera med honom och äga en del av hans brand. Liksom. Mm. Och detta kommer bli mer populärt längre fram, där unga som är konstinriktade, håller på med musik, håller på med kortfilm, håller koll på med media liksom, på något sätt, lanserar en produkt, äger 80% av royalties och tar 20% av royalties och liksom lägger in dem i värde i mynt istället. Så du kan äga en del av en film. Mm. Och ju mer populär den här filmen blev, ju mer populär blev ditt mynt, så blev det som ett samlarobjekt kopplat till den här boken eller filmen. Mm. Ja. Så det finns intressanta, men det är, jag har ett bolag som jag håller på att starta som är kopplat till de här bitarna, bara att informera om hur gemene svensk kan liksom ta till av det här och förstå för- och nackdelar med det, och hur man skulle kunna interagera på det bara för att förstå vad det är som händer liksom, på ett lättillgängligt sätt. Men det där händer mycket, nu spårar det så, det är så att jag vet ju att brands som, jag tror det är Gucci, Louis Vuitton och liknande, Dior och sånt där. Mm. Det finns spel då, man kan spela, jag spelar inte dataspel, men jag har hört detta. Och i det här spelet då, som är en virtuell värld, då har till exempel Dior gått in, och då kan man i den här virtuella världen köpa en Dior-väska för ett litet mynt då, eller några mynt då. För att få lov att gå omkring i den här världen med en Dior-väska, alltså det är alltså ingen riktig, utan det är en virtuell värld. Och det säljer. Ja, men jag är inte förvånad. Ja. Förstår du varför jag inte är förvånad? Mm. Det är för att alla sitter redan, sex eller ungdomar och semi-ungdomar, men även vuxna, sitter redan 68 timmar per dag på sin mobil. Mm. Så 68 timmar av ditt riktiga liv spenderar du redan i en virtuell verklighet. Mm. Så även ifall det inte är ett spel, så majoriteten av den interaktionen som du har är inte med fysiska människor, utan det är virtuellt. Mm. Mm. Om du då kan ha, säg, en kombination av detta framför dina ögon, att du ser, du kan gå runt sådär och så får du upp meddelanden och så vidare. Det är ju, ja, det är ju en rimlig liksom utveckling. Mm. Tänk nu ifall om det du ser inte faktiskt är riktiga människor, utan det är inne i en virtuell värld, men det är faktiska människor som går runt där. Men de har bara avatarer som liknar dem. Mm. Så om du till exempel kan sitta i ett möte med mer smak. Mm. Ni har 8 stycken. Ni sitter på olika orter. Till exempel Stockholm. Ni funderar på att öppna i Östergötland. Mm. Ni har Malmö och så vidare. Och så sitter ni och har ett styrelsemöte exempelvis. Mm. Då sitter ni kanske här i lokalen och tittar på varandra precis som vi gör nu. Mm.
Och då vill du kanske ha den där Gucci-väskan. Ja. Eller den där kavajen som var lite häftig. Mm. Eller på ert kontor som ni äger. Mm. Så kanske ni vill ha en stor, en stor tavla. Mm. Som bara finns en av. I den virtuella världen. Mm. Och då har du köpt den där tavlan som en ägodel. Mm. När ni sitter i den här virtuella miljön. Och helt plötsligt så säger du, vet du vad, ska vi inte ändra miljö? Vi klickar på den här knappen, alla hoppar in. Och helt plötsligt så sitter ni i ett café. Mm. Någon annanstans i Frankrike. Mm. Med den musiken, den atmosfären. Och ni fortsätter ha ett samtal. Men ni har plötsligt transporterat er från en sak till en helt annan sak. Mm. Men ni gör exakt samma sak som ni skulle gjort fysiskt. Och ni interagerar på samma sätt, ni känner samma känslor. Mm. Men ni sitter i ert vardagsrum hemma. Så det finns fantastiska möjligheter, men det finns också många hinder på vägen dit och risk för naturligtvis att folk blir stillasittande, mental ohälsa och många sådana bitar som man måste liksom, man måste göra, sköta det snyggt liksom. Mm. Så det tycker jag är intressant liksom som ett framtidsperspektiv. Det är ingenting som jag brinner för sådär att jag känner att det är min livspassion. Men jag ser att det kommer att hända. Och om det ändå kommer att hända så är det lika bra att någon hittar informationen, samlar ihop den och tillgänglighetsgör den till människor. Så att de som vill vara med på det, de är med på det och de förstår hur de kan göra det. Mm. Vad är ditt närmsta projekt nu, Jonas, som du vill förverkliga? Mitt närmsta projekt nu är mitt bolag som heter Umbrella, bostadsrättsledning. Mm. Umbrella för mig har blivit en symbol för att hjälpa till på ställen där det behövs. Men där man kanske inte inser att hur stor nytta som kan göras. För jag har insett att bostadsrättsföreningar, styrelser då, har problematik vad gäller ekonomi, förståelsen kring all ekonomi, ekonomisk förvaltning, ekonomisk hantering, avtal som är för dyra, vad får jag ut? De har inte nödvändigtvis stenkoll på bygge, alltså hur förvaltar den här fastigheten på bästa möjliga sätt? Juridik, försäkringsfrågor och informationshantering. Hur kan vi samla ihop informationen och erfarenheten så att nästa styrelsemedlem kommer in förstår precis var vi är och vad som behövs göras. Mm. Att man skapar en systematisk approach precis som vi pratade innan. Gå ner till det fundamentala, skala bort allt onödigt och bara börja sätta en tydlig mål där man vet att man rör sig framåt på ett effektivt sätt. Det vill jag hjälpa bostadsrättsföreningar med. Och det har jag och två andra killar startat ett bolag innan förra året och har redan 4 stycken löpande bostadsrättsföreningar som är inne i vårt koncept och 2 till som jag håller på att pitcha in för. Så vi håller på att expandera i hela Sverige och försöka skapa värde för bostadsrättsföreningarnas styrelser. Är detta ditt huvudfokus nu då? Det är det fokuset från mig som kräver mest tid för att utvecklas. Mm. Det som jag lägger mest tid på, det som genererar pengar i dagsläget, är min konsultverksamhet där jag hjälper byggföretag att projektleda deras byggen. Då hjälper privatpersoner att bygga nya hus och bygga om sina hus etc. Mm. Men den biten är, vad skulle man ska säga, det är som min huvudsysselsättning, medan bostadsrättsföreningsprojektet är det som är utöver huvudsysselsättningen som jag lägger all resterande fokus på är här för att det här ska växa och få ben och liksom få den kärlek som du behöver. Hur många år tror du det tar innan du är klar, nått den toppen du vill inom detta? Jag tror att Umbrella kommer ha flygit inom 2-3 år. Mm. Och om den inte har flygit inom 2-3 år så var det inte meningen för mig att driva det projektet. Mm. Så tror jag. På tal om att tidigare, om man märker att någonting inte går på det sättet som man vill och om man inte lyckas med det man vill inom en ram så får man släppa det och testa nästa. Så ifall man Umbrella, vilket jag tror till 100%,
flyger inom 2-3 år. Mm. Och skapar värde runt omkring i hela Sverige. Då känner man väldigt nöjd med det och då kommer jag kunna lämna över spakarna till någon annan som ser till att det frodas. Om det inte gör det, då kommer jag lägga det åt sidan för egen del och gå vidare på något annat. Hur gör du för att det ska kunna flyga då? Det vi har gjort nu är att vi har jobbat väldigt mycket med att fokusera gemensamt på vad det är som är viktigt för oss att uppnå. Och vilket värde vi skapar för kunden. För tidigare har vi snarare varit intresserade av att se hur kan vi tjäna pengar och hur kan vi liksom skapa ett system som är hållbart. Mm. Utan att tänka på men vad är det som den här kunden får ut av det här. Liksom, hur kan vi skapa kontinuerlig värde som liksom håller i sig över tid. Mm. Så det är första steget som vi har fokuserat mycket på. Och nu i nästa steg så handlar det om att knyta upp så mycket bra kontakter som möjligt runt omkring i Sverige där vi har potentiella kunder för att ha tillförlitliga människor på plats som vi kan dra nytta av och ta in deras tjänster till våra kunder på ett kvalitativt sätt samtidigt som vi sätter 2-3 projekt som blir våra case som vi kan visa för kommande kunder att det här har funkat. Mm. Ja, det är de två bitarna just nu. Hur skulle dina podcastlyssnare kunna hjälpa dig med detta? Mina podcastlyssnare skulle kunna höra av sig till mig ifall om de känner till någon som bor i en bostadsrättsförening, är involverade i en bostadsrättsförening som skulle kunna behöva hjälp med att förbättra sin ekonomi och sin struktur. I sitt systematiska arbete. Då kommer jag kunna gå in och se vad vi kan göra för dem. Och vi har också sagt att alla våra kunder, första året som vi är inne, så ska de inte förlora en enda peng på oss. Utan om vi fakturerar, säg 50, 60 000, 70 000 under året, och vi inte lyckas visa på att vi har sparat in de pengarna åt dem under det året, då kommer vi kreditera mellanskillnaden. Okej, det är jättebra. Så de vet att de har en fri prövoperiod på ett år där de betalar pengar för oss men bara under förutsättningen att vi faktiskt gör det som vi har sagt att vi gör. Mm. För vi tror att vi kan göra det riktigt bra. Mm. Så då får vi se. Därefter så är det bara en fråga om de inser värdet och ifall om de trivs med oss. Mm. Och med min övertygelse är att med den startpremissen och vi är helt övertygade om att vi kan lösa det här. Även om vi kanske inte tjänar jättemycket på det initialt utan vi tar volymerna. Då kommer vi ganska snabbt få ganska mycket kunder. Mm. Det är planen. Och nu till de här bostadsrättsföreningarna. Mm. Mm. Men det var mycket intressanta frågor för mig. Jag var inte redo på det. Men det var jättebra. Och det fick man ju fundera lite extra också och sätta ord. Och det är också någonting som är jätteviktigt när man jobbar så här, att man faktiskt sätter ord på vad det är man vill och vad det är man ska göra och inte bara tänka att men jag vet ungefär. Mm. Avslutningsvis då egentligen Maria, när det kommer, vi sa ju här att medans man kanske inte blir ditt sista slutprojekt utan du ska ju sitta på en beach i Bahamas och och skriva dina böcker och släppa dem som NFT och med kryptovaluta. Vad tror du att du och Mersmak kommer vara om ungefär 2 år? Vad är liksom målet på 2-3 års sikt? En tillväxt, en organisk tillväxt. Vi ska växa om vi får lov att leva i tider som inte innebär restriktioner. Så, vilket vi hoppas på nu faktiskt. Det hoppas vi verkligen kan vara. Och fortsätter du så här så har vi en plan om en tillväxt på mellan 3-5 städer per år. För att vi vill inte växa snabbt, vi vill växa bra. Mm. Och så tänker vi fortsätta med den tillväxten. Och vad tror du att förhoppningsvis då att ni är? Hur kommer Mersmak se ut om 2-3 år? Och vilka värderingar kommer att genomsyra Mersmak som organisation? Och det är alltid samma värderingar.
våra värderingar är att man, det är basic, men de är självklara först om man jobbar aktivt med dem. Men våra värdegrunder och värderingar är att man ska vara hjälpsam, nyfiken, inkluderande och positiv. Mm. Jobbar man aktivt med det så blir det bra. Mm. Och jag tänker att vi ska finnas, om 2-3 år så ska jag i alla fall finnas i 10-12 städer till. Och då blir vi ju en kraft, för då får vi en kraft för vårt nätverk. Mm. För att man kan samla alla medsmakare, och med alla medsmakare i Sverige då, så har det en enorm potential och en enorm kunskapsbas också och ett nätverk. Absolut. Och jag kan intyga, jag har under de senaste dagarna egentligen med din hjälp nått ut till många av era medlemmar. Mm. Och fått en fantastisk känsla av flera av de människorna som är med i nätverket här nere i Skåne och även Helsingborg. Malmö och Helsingborg. Och jag tycker att det har varit väldigt roligt. Och jag kan rekommendera alla som lyssnar på det här att ifall ni är intresserade av ett nätverk och befinner er främst kanske i Malmöområdet, men även i Stockholm där mer smak finns, är det några andra platser som mer smak också? Göteborg, Helsingborg och Lund finns ju, och vi kommer att öppna detta år till Borås och Kristianstad också. Just det. Mm. Så då tycker jag personligen att det känns som att du har verkligen byggt upp det här på bra värderingar. Du har visat för mig, du har varit tydlig för mig att du inte är intresserad av att tumma på de värderingarna. Mm. Så de som kan relatera till de värderingarna, finns det ingen anledning till att inte liksom dyka in i nätverket och vara med och bidra till att sprida samma värderingar vidare till andra människor. Precis, det tycker jag också. Och de som då är intresserade då, som är involverade i bostadsrättsföreningar och liknande, finns det ingen anledning för dem att inte kontakta dig för att få veta hur du kan hjälpa dem. Fan vad härligt det. Hedda Maria, stort tack. Tack Jonas. Tack, var det härligt, var det bra? Det var jättekul, tack så jättemycket. Nice. Tack. Vi avslutar där.